ja. Då har vi precis bytt 3 stycken usla kilremmar. Gör det du med. Allt du behöver är ett par hundra spänn, köpa några nya remmar med. 3 stycken ringnycklar. Och den här videon. Vi sätter igång direkt. Okej. Då ser ni här att vi har en lite längre rem som går till servopumpen. Och sen har vi 2 kortare remmar som går till generatorn. Och det är lika bra att byta alla 3 remmarna när vi ändå är igång. Så håller det så länge som möjligt. Det första vi behöver göra för att kunna komma åt det är att ta bort fläkten här. Så vi kan få av remmarna. Och det är en vanlig 10 mm nyckel. Och det är alltså 4 stycken muttrar som vi behöver lossa på. Så gäller det bara inte att tappa de här. Här har vi den första. Så drar vi fläkten ur vägen. Och den är ganska bökig att få ur här eftersom vi har den här fläktkåpan. Så jag lämnar den bara liggande här nere i botten. Sådär. Och nu blir det ju då mycket lättare att komma åt remmarna och man kan få av dem här. Så hur vet man då att man har rätt längd på sina remmar? Då finns det ju ett par sätt. Till att börja med så är det tryckt på alla remmar på sidan på remmen vad det är för storlek, både bredd och längd. Så här är remmen till servopumpen, så ser vi att den är 9,5 mm bred och 988 mm lång. Och det är utbytbart med 10 mm och 9,5. Det beror på tillverkaren. Så här har vi en 10 mm bred rem. Och den här är då lite längre. 12 mm längre än den som sitter. Men som ni får strax ska se så har vi rätt mycket justermarginal på när vi ska spänna remmen. Så att man behöver inte ha exakt samma längd. Ser här nere på justerskruven så är den ganska lång. Så att det går bra att justera för en hel del skillnad i längd. Som ni kan se här så är remmen till generatorn här väldigt slapp. Så jag är rätt säker på att det är den som slirar. Servopumpen betydligt bättre. De här 2 remmarna här så ser vi inte trycket på dem. Det är under till just nu. Det går inte med någon enkelhet att dra runt för hand. Det enklaste är helt enkelt att bara dutta lite på startmotorn och dra runt motorn på det sättet om du vill komma åt texten. Jag ska visa ett annat knep också för att dubbelkolla vad det är för längd på remmen. Och då tar vi helt enkelt en längd snöre så här. Och sen ser vi till att få det runt. Se så att det följer. Så där ja. Så ser vi till att vi har änden på snöret. Så. Och så tar vi helt enkelt bara och tar tag med tummen och pekfingret där. Så har vi längden på remmen här vid. Tar jag bara min tumstock här. Och så kontrollmäter vi. Och så ser vi att den remmen är ganska precis knappt 95 cm, 94,5 ungefär. Och då har jag då en rem här som är 925. Och det ska kunna passa bra. Ett tips kan vara att när man mixtrar med generatorn kopplar loss batteriet så man inte råkar kortsluta. För att kunna få av remmarna så måste vi först lossa dem till mycket så att det går att kränga av dem från remskivan. Och
Då behöver vi lossa på generatorn. Här överst har den en justerskruv som går igenom det fästet här med en låsmutter som vi behöver lossa på. Sen generatorn i sig, den sitter, det är svårt för er att se här, men ni kan nog skymta på den här sidan att här är det en genomgående bult som går igenom ett fäste med en skalle på den sidan och en mutter här på baksidan där kontakterna sitter. Därför är det viktigt att koppla ur batteriet, för det blir att man är nära här och pillar på terminalerna. Jag tänker börja med att lossa den översta muttern, för det är enklast att komma åt. Och då har jag en vanlig 13 mm nyckel av lite kortare modell. Lätt att komma åt med. Då kränger jag helt enkelt remmen lite åt sidan här så att jag får på nyckeln. Och sen är det helt enkelt bara att lossa på den. Sen när vi ska komma åt där nere så är det enklast att först ta bort den här slangen för förvärmningen. Jag petar upp den här helt enkelt och hålls den fast med den kylarslangen. Och i den främre änden så är det en 12 mm nyckel som passar på. Och eftersom det är en genomgående bult där så måste vi hålla emot på baksidan. Och där är det återigen då den här 13 mm nyckeln. Det är bra att ha en sån här kort. Lättare att komma åt. Man får liksom känna mig rätt här. Det är lite svårt för jag ser inte alls vad jag gör. Så håller jag mot min vänstra arm här på baksidan och drar motors på framsidan. Så lossar vi på den. Så, behöver inte lossa så mycket. Och nu ser ni här att det går att rucka på hela generatorn. Så nu hålls den bara på plats av den här spännanordningen här. Då tycker jag att det är enklast att helt enkelt lossa den tillräckligt mycket så det går helt att släppa på det fästet. Sådär ja. Och då tar jag och plockar bort den låsmuttern helt och hållet där. Och sen bara lirkar jag av den här spännskruven. Så. Och nu ser ni att generatorn är helt lös. Så bänder jag den bara lite inåt mot motorn. Och då är hela remskivan här lös. Vi kan helt enkelt ta bort hela remskivan så. Så. För att få av de här två remmarna från den bortre remskivan här så måste vi också ha bort remmen från serverpumpen. Då gör vi motsvarande procedur med servoremmen. Här har vi också en genomgående bult som håller pumpen fäst mot motorn. Den är tvärtom i det här fallet. Så att vi har en 13 mm mutter ytterst. Och innerst har vi en 12 mm. Och då håller jag emot här med min vänstra hand och så drar jag med min högra runt. Och då får vi tänka baklänges här då så att det blir från mitt håll att jag kommer att dra medurs. Trycker neråt här. Behöver inte lossa den mer än så. För att kunna komma åt den här låsmutten här som ni ser här nere, så antingen så kan man nå runt här bakom så, eller så kan man också lossa på luftmassemätaren så får man lättare åtkomst från höger. Jag tänker göra ett försök och komma runt bakifrån. Och även här har jag nytta av min korta 13 mm nyckel. Det var inte helt lätt.
och det gick, men det var ganska trögt. Yes, och sen har vi då själva justerskruven här i änden. 10 mm nyckeln kan jag nå runt med. Och här lossar jag helt enkelt bara på justerskruven tills remmen är tillräckligt lös för att kränga av. Lite tidsödande. Tips är att använda en liten spärrnyckel istället. Men här är vi hardcore, så vi gör det på det svåra sättet. Det är trots allt roligt att meka med bilen. Lika bra att dra ut på tiden. Börjar remmen bli ganska lös här. Får lossa lite till. Sådär ja, och nu är serverpumpen riktigt lös. Så trycker vi ner den ordentligt där så att justerskruven går in så långt som möjligt. Sen tar jag och kränger av remmen här med min skruvmejsel. Sådär. En rem. Två remmar. Och tre. Ser ni där att den gamla remmen till generatorn var 918 mm. Så den har töjt sig en hel del genom åren. Sen är det den roliga biten att montera de nya fina remmarna. Och i omvänd ordning. Och det här är ju både trevligt och enkelt. Petar vi in den nya remmen allra längst in först. Och 925 där ja, så lite längre än den gamla, men då antagligen lite kortare eftersom den hade töjt sig så mycket. Så då har vi dem på där. Och så servoremmen. Som bara ska vara där på. Och i och med att den är lite längre så gled den på väldigt enkelt och fint på servopumpen. Sen behöver vi ju då lyfta på generatorn för att kunna kränga på kilremmarna på den. Först den innersta. Den yttersta. Så. Och där har vi alla remmarna på plats. Då ska vi bara spänna åt allting igen. Ja, och som ni ser så blir det skojigt för mig där. En jäkla massa varv och dra runt den. Men det är bara att börja. 1 2 3 77 78 79 Åh. Oh. 115 116. Så. Nu ska remmen vara så att den går att vrida ett halvt varv. Och att man kan rucka den 1,5 cm ungefär. Dra den något litet varv till. For good measure. Och sen ska vi spänna åt den. Ska dra åt den ordentligt igen. Se om jag kan få lite mer kraft från den här vinkeln. Ja, sådär. Och den är fortfarande lagom spänd. Måste vi fästa och dra åt dem här också. Så. Sådär ja, det var servoremmen. På generatorsidan så behöver vi ju lirka på den här justerskruven igen. Behöver trycka lite neråt för att komma åt den.
Sådär ja. Då är de redan ändå hyfsat spända där. Men nog lite kortare än remmen som var där innan nu, eftersom de remmarna var lite uttöjda. Vi spänner den här också. Jag tror det är lättare med en sån här nyckel eftersom remmarna kommer i vägen. Det går bra. Det går ganska snabbt att få lite spänning på dem. De sitter ju på tre remskivor, så att varje varv här gör ju dubbelt så stor skillnad. Ganska bra att ta lite till. Man ska inte spänna remmarna för hårt heller, för då sliter vi onödigt mycket på generatorn. På lagren. Sådär ja. Då så, då måste vi dra åt den låsmutten här ordentligt. Givetvis så har någon host jag satt en slangklämma där precis. Man kan skära sig på den. Där. Sen är det den här härliga genomgående. Åh, hej! Sitter den som berget. Och remmarna är spända och fina. Så. Kommer ni ihåg fläkten? Oh, det var nära att den ramlade ner. Inte kul att tappa bort dem just nu. Hade vi fått ta skådan till jobbet imorgon. Och skämmas för alla kollegorna. Se, Petri på dem så gott vi kan här för hand. Men hej kissen. Tyckte det var någon som prasslade i buskarna. Och så den sista. Det är långt kvar till julafton, men jag ska absolut önska mig små ringnycklar med spärrfunktion. Sådär ja. Sådär ja. Sanningens ögonblick. Åh, batteriet. Kommer vi inte långt utan. Nu ska det funka. Yes. Okej, sanningens ögonblick. Drar vi på båda runtvärmarna. Varför inte lite varningsblinkers. Värme på bakrutan. Radion. Okej, vi behöver kod till den. Helljuset. Varva lite. Titta så fint! Ingen mer slirar inte. Hej på er! Det kommer komma fler videor med 240. Jag tänker fortsätta visa hur jag meckar hemma med bilen. Göra lite enkla saker. Visa vad man kan göra själv. Prenumerera jättegärna på kanalen. Det betyder väldigt mycket. Ha det bra. Glad midsommar.